Tjena YouTube. Idag ska vi använda oss av de här verktygen som är här nere. Vad tror ni vi ska göra? Häng med! Kör väl. Ja, det kan vi. Oj, det saknas lite färg här. Här är det då? 11. 11? Mm. Vi siktar på 8? Ja. Mm. Alltså titta på den här fjädern, vad är det för fjäder? Den ska ligga här ute. Den ligger här inne typ. Så den ligger rätt i skålen där, det är därför det ser konstigt ut. Mm. Ja, då ska jag alltså in med... Typ där. Ska jag in med Harry. Hålla härifrån. Mycket. Behöver inte ens ha av hjulet. Jo, det där jag. Du lär ju svänga på hjulet. Ja, se på fjädern. Kan vi stoppa? Jaha, då ska vi kapa två varv här då. Du bara kör. Ja, jag vet. Jag ska bara... Ja, exakt. Jag vill se tydligt när jag gör illa mig. Du vet. Alltså jag är ju rädd för att när fjädern går av så får min vinkelslip en sån... Ja, exakt. Att det blir liksom en BAM och så bara... Och jag vill se snygg ut några år till. Ansiktet sitter kvar. Så vi fick lite jack i däcket bara. Nu ska vi bara få ut den gamla, då kanske vi behöver kapa en gång till. Ja. Vi måste kapa lite mer för att få ur resterna. Vi kapar dem så att vi kan dra dem ur stötdämparen. Typ. Går det att kapa åt det här eller fuckar det nu då? Varför säger du inget? Måste det hugga till så jävla? Ja, men det är sjukt att kapa det. Ja, nu plockar vi ur de där restbitarna. Och så åker vi bött. Nu har vi fått ur det här. Vi har alltså kapat två varv. Så här ser det ut. Nu ska jag hålla han på plats. Medan Jonas sänker lite lätt. Vad tror du om det där? Den här lanser liksom som i ett spår. Mm. Då, sen kan vi sänka lite till. Schysst! Nu gör vi andra sidan också, så får vi se hur det blir. Den är ganska högt upp. Ser bra ut. Då ska vi se vad tvåvarvskapning ger. Nu har vi 7 till skärmkanten. Eller?
ungefär 7 cm och vi hade 11 innan. Och vi har kapat 2 varv. 7 nu, 11 innan, det är 4 cm. Så det är 2 cm sänkning per... 2 cm sänkning per kapvarv då.